Zachrisson. Kämpen, Hrivík. Hrivík skjuter i mål! Och det tar 14 sekunder. Jo då! Det är det. För kassan. Zelarek för Kämpen. Hrivík. Och då kommer också ledningsmålet. Marek Hrivík gör 1-0 Leksand. Och då gör de sjätte. Bär in puck. 1-10 kvar av utvisningen. Långt kommer han. Marek Hrivík! Och han gör sin 51:a poäng! När 2-1 pucken är ett faktum. Och nu är Marek Hrivík... Lämna för Lang. Och passningen är ju som en godisbit. Och det är 1-0 Leksand. En spelvändning. Här kommer läget för Hrivík då i 4-4-spelet. Här kommer läget och där kommer reduceringen. Marek Hrivík skjuter. Kjellesson slår pucken rakt på Peter Cehlárik. Cehlárik som får tillbaka pucken. Men skottet som tar och studsar in. Det tar på Andrew Gordon men studsar in framför. Spel 5-4. Oj vad bra. Cehlárik åker i kapp. Friställer Hrivík och Hrivík har mål! Och titta vilket mål! Vad är det för lirare? Kan vi komma tillbaka till hans skott? Här kommer in Emil Zachrisson. Passningen är ju suverän! Oj. Och det är inget stack! Och det är Marek Hrivík. Han har gjort 8 assist. Nu har han... Här vänder det. Hrivík har med sig Cehlárik. Hrivík försöker kicka Cehlárik och så får han egen retur. Och då är det kvitterat till 1-1. Marek Hrivík... Leksand 3-2 läge och det är 2-1 för hemmalaget. Pucken upp i nättaket. Det är från Marek Hrivík. Hrivík har den. Snart kommer en Frölunda spelare in. Hrivík. Cehlárik. Hrivík i mål! Cehlárik Hrivík 3-0. Och då har de... Kato skickar bara tillbaka rätt på bladet faktiskt. Och Kämpen har med sig också Hrivík till en möjlighet som är så fin att Marek Hrivík lyfter in 2-1 pucken. Tredje powerplay mål för aftonen. Fransson. Hrivík. Och i mål! Det studsar rätt här för Leksand som har gjort 3 mål i matchen. Hinner i kapp Duchesne. Många kampmoment där ute nu och så vänder det igen för Hrivík den här gången. Hrivík och då kommer också ledningsmålet Leksand. Marek Hrivík med 47 sekunder kvar av... ...på något konstigt sätt till så småningom Cehlárik. Annefeldt släpper retur och det är tom kasse för Marek Hrivík. Det är 2-0 Leksand med 1:26 kvar. Och tappar han pucken där och här åt Cehlárik släpper vidare Heinemann. Och vilken passning! Emil Heinemann till Marek Hrivík. När topplinan utökar ledningen för Leksand. Istället en svår passning för Larsen. Leksand strax fullt manskap när det vänder här för Marek Hrivík. Hrivík skjuter själv och som han gör det. 3-1 Leksand, Marek Hrivík. Istället får gå på avslut. Här är Hult igen med passning mot Hrivík som gör mål. Han prickar krysset. Gör sitt andra mål ikväll. Och Leksand leder. Lyckas inte riktigt med passningen som han hade sänkt för Cehlárik. Det kanske en ny möjlighet. Ja, då skjuter han den gången och det gör han ju framgångsrikt. Leksand har kommit ikapp. Det är 2-2 i Tegera Arena. Nu står Lundström kvar i målet. Han kommer inte fram passningen. Istället kommer Kämpen. Har med sig Hrivík. Hrivík gör mål.